om ni tar höger här så kan ni komma till Husöy. En jävla backe upp här till höger direkt. En plus är det, mina vänner. Delvägen. Ja, det kan man ju göra. Om ni är snälla. Kul att köra när man är tom, är helt tom. Men det är vad det är. Då får man ge lite järnet. Lätt att komma upp. Jag vet inte om ni hör V8 lika mycket som jag, men lyssna på V8 när den mullrar alltså. Det är ju nästan lite... Nu har jag ingen musik heller när jag filmar, så det är ju V8 man får lyssna på. Det är ju så. Stanna, dra i manuell växel. Får inte stanna här alls. Så. Trafik. Nu kör vi. Sanda i alla fall, det är bra. Bländar av för att se om det kommer någon möte eller så. Därför jag bländar av. Man är redo.
risigt ändå, jag vet inte om det syns på filmen. Det här är snudd på Ice Road Trucking. Ice Road Trucking. Har ni sett Ice Road Trucking? De är roliga. Skitroliga. I have to deliver the goods. Åh jävlar. Här spinner det. Kom igen. Han bromsar, ser ni det? Dess bromsljus tänds. Shit, han har ett halvljus trasigt. Att man försöker köra en video i veckan av något slag, jag vet inte. Mil till Finsten, så det tar ett tag. Så vill kolla. Han stannar åt sidan och släpper mig. Det här kallar jag respekt alltså. Riktigt jävla schysst alltså. Inte alla som gör så. Måste ner med farten i kurvan, även om du har fäste och sånt där, för att kommer någon och du kommer lite för fort, ja, kan ju ni gissa.
prata ljud. Jag vet inte. Det är... Lyssna bara. Viktigt att inte dra mer än 2 hack på retarden alltså. Backa ner lite som svänger, då blir det ju så. Hurtig båt till vänster om ni vill. Någon som vet vad hurtig båt betyder? Kommentera. Hurtig båt, det är bara att googla. Om det är kväll får man ta det försiktigt därför att det kan finnas barn som är ute och leker. Jag såg lite barn längre bort, eller längre bakåt där med reflexväst. De lekte runt mitt på vägen liksom. Ser ni hur det skiner bara? Får man vara jävligt piano alltså. Som man icke saxer, som norrmän säger, saxer. Det är många saxningar idag så det har ju varit kaos, det har varit jäkligt halt idag alltså. Polerat hela dagen. Varför jag har helljus in i samhällen, det är just för att kunna se barnen. Eller om någon är ute på vägen går. Vissa går mörkklädda. Man kan ju inte ge sig fan på att alla har reflexväst på sig. Det gäller bara säkerhet för allt. När du kör upp i Nordnorge, då är det säkerhet som gäller. Det finns inget annat som gäller helt enkelt. Så hela tiden tänka ett steg framåt. Varje korsning räknar man att det är någonting där. Någon som står still eller någon som inte kommer upp för någon backe. Som du kanske är på väg ner för. Det gäller att ha god fart i allt.
långt borta. Jajamän, vi får möta med en lastbil. Jag ser han långt bort. Han kommer snart. Jag ser han när han kommer. Det är också en teknik att kolla över vägen. Eller vad man ska säga. Genom skogen eller över vattnet liksom. Såg ju direkt att vi får möta med en lastbil. Han kommer nu typ. Ish. Kan blinka några gånger för att förvarna. Där, ser du? Där. Nu såg han att jag kommer också. Möts vi här. Kanske inte var en lastbil, men det såg ut. Jo då, det är en Scania till det ser man ju. Det är ganska brett. Det är brett och fint. Inga konstigheter. Han bromsar ner, det är ju bra. Jag gillar ändå körningen i nord. Det må vara farligt, men fan, folk är hjälpsamma. Folk hjälper till. Att jag har extra ljus i älgstaket då, eller kofångaren eller vad man nu kallar det. Jag kan se om det är is, det är fäste och så vidare. Kraftig nedförsbacke, kanske inte ni ser, men det är bara att låta den rulla. Det tar det. Funkar oftast bra. Men 3 då får du nog ställ på grejerna.
alldeles strax svänga vänster, eller höger menar jag. Det är en jävla knux när man kommer från Finnsnäs. Det är många som fastnar där. Det är ganska brant. Finns till och med en kättingplats på högersidan. Och nu när jag kom och lossade här och sen jag fisk, vet du, det var lite chansning, vet du. Det var slirade rätt mycket. Men det finns ju inget att greppa i. Rulla ner mot korsningen nu. Kätting, det ser man ju. Ursäkta att det är lite snorig. Här var lite små lut tar sig upp. Ni ser det är isigt, så här får man bromsa ner något jävligt alltså. Inte mer än 15 km i timmen. Det vill inte hamna ute i vattnet. Tar där och bromsar lite lätt. Så.
Ja, i stort alltså. Det är jäkla bit alltså. 5 mil mellan Botthamn och Finnsnes.
Gryllefjord. Inte jätterolig väg, men det funkar. Bokstavligt talat rakt upp i fjället. Det är bara en rak 10%are. Snart att se Senjabron. Bron som går över till Silsand. Ställe på den här ön som heter Mefjordvär. Man undrar ju hur de tänkte när de skickade lastbilar dit. Så vilka de här är, det vet jag inte. Man ser alltid, man undrar hur de tänkte. Tappa in på Google Mefjordvär. Fattar ni vad jag menar?
för Salmar. Här kommer man lasta mycket lax sen. Jag tror till och med vi ska lasta där imorgon faktiskt. Kör in här, ja. Och stor känsla av att vi kommer lasta imorgon på Salmar faktiskt. Så det är bra att komma hit. Fan, det är inte ett sandkorn här. Inte ett sandkorn här. Tänk om man ska upp här sen. Han undrar hur de tänker. Faktiskt, återigen de. Stå och sova här, tänker jag. Ja, mina vänner. Med det sagt så tack för att ni kollar, ni som kollar hela. Så kommer det komma fler videos sen så småningom. Stänger vi av här.